Vad blir det för överraskning idag? Wow, det är Bio3! Yay! Vad är det där för bild egentligen? Med ny video, välkomna till julen! Idag ska jag med Elvin öppna på julklappar som han har fått utav mig. Mm, stämmer bra. Ska vi börja? Ja, nu öppnar Elvin julklappen! Okej, open supply drops now. Eller, Christmas presents now. Ooh, du har chans att få en epic. Ooh, du fick rätt snygga saker där utav mig, eller hur Melvin? Mm, fantom går ju ganska snabbt. Ja, det har jag gett dig. Ja, det kostade mycket. Ooh, Nomad Body Team, det tycker du om. Okej, jag fick inget direkt jättebra. Jag fick bara... Men, du har nog duplicates. Ja, det borde jag. Nej, du har ingen duplicates. Och jag behöver vara... Okej, Den där är rolig tycker jag. Vänta, jag fick ett... Just det, det var den där. En torsel, ja, den är inte så cool. Vill jag ha den istället för den? Den där är mycket coolare tycker jag. Inte en torsel, jag tycker den andra är coolare. Vänta, är det där huvudet nytt? Det har inte jag sett den. Nej, det har den. Var fick jag? Ja, det var på någon av... Ja, men ja, det var på... Du fick en på Spectre och sen fick du någon på Nomad också. Ja. Okej, så nu har Melvin öppnat julklapparna som han fick av mig. Tyckte du det var bra presenter? Okej, vi kan köra en match till. Var det bra presenter? Ja, men vi kan köra en match till så kan jag öppna en... Ja. Så jag ser för jag får öppna någonting då. Mm. Har du någon julklappar till mig? Ja, jag har det. Vad härligt! Ja, det. Ja, vad kul! Ja. Vad ger du mig? Oh, den... Det gav mig inte de coolaste grejerna, men... Ja. Titta på Goodfight om den då. Ja, den, jag ska klippa den. Nu ska vi se. Så, den är... Gjorde du någonting? Den där du Reaper. Ja, men vi är equipade. Vad är det här för något? Okej, men vi kör matcher. Fan, matcher. Nej, vi kör något annat game. Fast visar! Vi kör ett annat... Nej, de... Min... Nej. Vad ska vi köra? Kill. Fracture. Nej, safeguard. Nu ska vi hjälpa tomten och sortera presenterna till huset. Nej, men vi kör... Där alla barn är. Vi kör safeguard. Nej. Jo, nej. Safeguard. Nej. Jo. Du behöver få en jultema. Men, det har inget med jul att göra. Jo, men kolla. Det de tappar när vi dödar dem. Det är presenter som de har snott från jultomten. Fattar du inte då? Och då ska vi sortera in dem i... Teleportören som gör så de kommer hem till barns hem. Varför hade jag så bra saker på? Så vi ska rädda julen. Varför? I Bio 3! Varför hade jag så bra saker? Jag har typ inte köpt någonting med den här gubben, men ändå de här sakerna. Ja, det är väldigt kul för dig, ja. Jo, jag har kört ganska mycket med honom. Vad är jag på? Jag har typ inget snyggt på honom. Precis, vi har aldrig förstått hur världen går under dina ben. Ja, men Melvin, nu ska vi rädda världen. Eller, rädda julen. Ja, men det, jag är inte så med. Alltså, varför ingen är med? Så. Men vi kör safeguard. Nej, jo, men alltså ingen är ju... Okej, ingen köper. Vi kör safeguard. Okej, så nu så det vi ska göra så, vi kommer in direkt. Att vi ska eskortera jultomten till barnens. Nej, vi ska exportera tomtemor till tomten. Ja, till maten. Till maten, alla vet att tomtemor är så slö. Så att vi måste eskortera henne till matbordet innan julafton. Det är det vi ska göra idag. Eskortera tomtemor till maten. Det blir ju...
Okej, nu ska vi ta eskortera tomtemor här. Okej, det är vi som ska försvara. Ja, det är vi som... Nej, nu råkar det vara så att Grinchen har klätt ut sig till tomtemor. Men allvarlig... Han är cringe. Han är really fucking cringe. Ja, the Grinch is cringe. Nu är det så att Grinchen har klätt ut sig till tomtemor och låtsas. Så nu så ska... Nu måste vi lyckas mörda Grinchen. Eller stoppa Grinchen. Så att... Så ifall ni inte förstår så har vi 4 minuter på oss innan den riktiga tomtemor innan vi kan hjälpa den riktiga tomtemor. Vänta, jag tänker ligga här och försvara. Så när alla kommer så. Bra, smart va? Ja. Du är en smart unge. Aj, jag höll på att sköt på glas. Kom igen, vi måste besegra Grinchen innan han förstör... Alligatorer? Nej, de är alligatorer med alla energier. Första kill jag fick under hela jävla matchen var fan en kill på en utav Grinchens allierade. Nej! Och det var... Level 53! Nu ska vi... Ida, jag vet, det står jättemånga här inne. Ja, men lyssna. De försöker faktiskt ta Grinchen till... En högre nivå. Ja, till julbordet så han ska kunna förstöra julen. Mm. Han har klätt ut sig till tomtemor. Och ska ta sig till julbordet och försöka förstöra julen. Exakt. Och nu är det så här att vi vet att det egentligen är Grinchen. Fast de som kör mot, de tror att det är julmor. Det är tomtemor. Som, okej, jag bara kommit på en dum historia här. Varför vi ska göra det här. Och som ska bli... Så de försöker hjälpa henne till maten medan vi försöker... till maten. De försöker stoppa Grinchen. Nej! Han försökte slå honom. Det verkar vara en här inne. Och så var det. Jag tror vi kanske klarar det här. Det är typ 2 minuter kvar. Ja, men nu ska vi se här. Vi måste besegra Grinchen! Grinchen står ju framför dig! Döda honom då! Döda Grinchen! Nej. Han är precis där inne. Grinchen har blivit knockad nu, bebbe. Visst har jag kommit på en bra idé? Jag tror att vi har kommit på bästa idé. Varför? Alltså vi bara försöker komma på något för att få ett jultema för den här videon. Yes, jag satte ner den liksom nästan helt själv. Nej, jag sköt på den också. Ja! Du vill alltid komma in i bilden. Du. Men det gjorde jag. Du är som Vilja, den här julvideon. Alltså, jag är bara ledsen för att jag pratar skit om dig. Åh, men... oh, det var 2 där inne. Aha, jag dödade den. Grinchen. Med nunchucks. Nej, jag gjorde inte nunchucks. Och så där, fan. Jag kommer ju ta den här. Åh, det är julistan! Okej, vi lägger på lite speed nu, tycker jag. För att vi lägger på... Vad ska vi lägga på för musik? Ska vi lägga på lite remix-aktig julmusik, Melvin? Eller ska vi lägga på... Ja, men då vet jag. Nu kör vi speed. Vi förlorar oss. Okej, kör! Få vinna den här matchen. Mm, det kommer. Kolla, han kom där! Tomtemor faller från himlen bara... Ja! Hon hade ingen fallskärm, så hon borde ha väldigt ont. Hon borde ha väldigt jävligt jävligt. Alltså...
Vart är tomtemor? Här. Nej, Grinchen menar jag. Grinchen som har suttit ut till tomtemor. Åh, men alltså, varför just... Jag fick ännu disabled robot assist. Jag gömmer mig bakom roboten. Kommer det någon, då blir jag bara osynlig. Kommer hit nu. Jag är redo för att döda eller knocka ut Grinchen igen sen när han kommer tillbaka. Det är två... Du står och slår på henne. Kolla mitt plåster i ansiktet. Jag är redo att börja skjuta på den sen. Alltså det är bara två stycken i deras lag. Jaha, jag fick inte ens. Det är bara två stycken i deras lag. Mm, ja, härligt. Jag bara står och... Vi vinner han på 40 sekunder. Ja. Mm. Skitla. Alltså, Grinchen hade inte en chans. Ja, men han är på igen. Alltså, kan man ju köra War Machine på? Ja, det fan. Åh, jädra vad mycket skada! Jag fick ner honom. Jävlar. Nej! Ja. Det verkar som tomtemor kommer till middagen i varje fall. Men det var så får. Jag tänker på final kill bara så vet jag. Jag tänker. Boom! Man trickshot. Alltså vad fan. Du vet att vi vann den här ronden. Ja, jag vet. Hör du ljudet? Så, som ni ser just nu. Så, allt vi behöver göra nu. Vet du vad det är, Melvin? Nej. Vi ska vinna. Tjena roboten! Nu, nej, inte robot, det är tomtemor. Vad fan pratar du om, Melvin? Han är cringe. Vi är jättemycket så går bara för att gå efter den här roboten. Och jag ligger ändå sist i laget. Jag ligger nu. Där får du... Jag kör med min N-force lite. Jag följer efter tomtemor här nu. Det är en i det andra laget. Det är en i det andra laget. Laget. Ser du? Ja. What the fuck? Oh, jävlar! Vart är han? Han är någonstans. Ja, det är jättesvårt att hitta han. Okej, vi vinner redan. Kom igen nu, tomtemor! Oh, kasta en granat. Vi vann! Vi... Okej! Okay. Han plockade upp ditt vapen. Men vad fan, vilken jävel! Han var där. Yeah. Och jag var precis bredvid honom. Okay. Men hur som helst, det var sagan om hur... Det var sagan om hur tomtemor tog sig till julmiddagen. Åh, det föll på skinka! Slut!